en del och hade svårt att få upp bollen framåt och få den låst framåt och få lite mer tryck. Då får de här lite bättre upp där då i BP till exempel när vi ser på backsidan. Bahoui lyfter bra mot Andreas Eriksson som nickar och vi har 1-0 BP. Det är ett mycket snyggt mål. Och det kommer tidigt i matchen efter 6 minuters spel. Andreas Eriksson prickar sitt första mål för säsongen. Låg han där borta i hörnan. Och... Ja, det är som du säger ett riktigt fint inlägg här från Bahoui som sitter precis över Mattsson. Som tittar boll, inte riktigt koll på Eriksson bakom ryggen. Smiter in där mellan honom och Tobias Mann. Och nicken är riktigt väl placerad också. Ingen, han frevar sig inte där när jag ser sådär. Han nickar den ner i backen och bort mot bort. Trelleborg förra säsongen som du minns. Här kommer Andreas Eriksson. Det är bra spelat till Bahoui som får bra läge men skjuter utanför. Men där kommer Persson bra med ut också. Eriksson. Bra boll till Bahoui. Nu då får de med sig bollen BP. Det är bra brytning men det kommer skottet utanför från Albornoz. De dyker upp framför. Skador och i övrigt också. Här bollen mot Bahoui som gör det bra. Bahoui kommer loss och så yttersidan så via Melander va? Nej, den tar inte via Adelstam. Får han tillbaka bollen? Nej, det får han inte. Det kommer skottläge. Perfekt skottläge. Och bollen sniker utanför. En smid. Oj. Det är en knuff i ryggen. Spelar vidare, säger domaren. Det kommer Bahoui. Anton... Där i mitten, Augustinsson med en fin, fin boll för Eriksson som drar till på volley. Han gillar den positionen. Och väldigt talangerna, en av dem är den här killen, Bahoui. Sticker Andreas Eriksson med bra fart. Nu ska han ha bollen också. Du ser Bahoui, det är en bra passning. Persson kommer ut. Eriksson når den först, men skjuter över. Och var identiskt läge. Här uppe, här kommer Trelleborg med 2-3 mot 4. Bra spelat. Och så tar vi skott och så plassar vi tappa den bollen. Så stark han är, Andreas Eriksson. Duellen med Malm. Nu är det läge. Nu är det mycket bra läge för Bahoui. Oj, den tar i stolpen via Dennis Melander. Via Dennis Melander. Bahoui får tillbaka bollen och skjuter den här gången i gaven. Alltså, och det blir faktiskt hörna av det där. Några med framåt. Här är bra passning för Gram. Gram kommer lite ur läge men skjuter i gaven. Andreas Gram. För Malm. Slarvigt av vänsterbacken. Kommer Petrovic. Bra jobbat av Eriksson tidigare också. Petrovic skjuter han. Ja, det gör han. Bra skott! Och Fritzel är bra passningsspel i matchen. Bahoui Brökström inte offside och snett inåt bakåt. Eriksson titta, titta, titta vänster. Där ja, så kommer skottet och så går det framförallt över och det är tur det för Trelleborg. Det är så nära 2-0 det kan bli. Petrovic skryter skorna en bit in på anfallsplan halva samtidigt som Albornoz spelar snett inåt bakåt. Och så tar vi skottet och det är ganska överraskande för Brökström. Albornoz studsar den på Andreas Eriksson. Det är väldigt blott där. Och så tar vi skott från distans. Från Gustav Sandberg Magnus. Petrovic. Nu är det yta i mitten. Vad gör han? Kommer du lite grann med ingen offside här då? Skata framåt förstås att Trelleborg måste gå framåt. Och det är hans första mål i BP-tröjan i Superettan.